Hvordan var det å spille mot Finland? Ja, det er jo som hvilket annet lag som helst. Jeg kjenner det norske laget mye bedre enn det finske, så det er som hvilket annet lag som helst i VM. Vi hadde jo en ganske god første periode, og i andre perioden ja. Så fikk Finland to skåringer. Men vi fortsatte å skape mye sjanser. Var det gøy å spille ut på deg i dag? Ja, det er gøy. Det er alltid gøy når det fungerer, og i dag fungerer det veldig bra. Så vi bestemte oss om at bare kjøre på, så det var nære, men det holdt ikke hele veien dessverre. Hvordan var det å spille mot Finland som finsk? Klarte du å snappe opp noen taktiske disposisjoner fra Finland? Ja, det var et frislag der når de sa hva de skulle gjøre, at de skulle gjøre en switch, og da roper jeg det bare til de andre, og det var de glade for da. Så du var borte og Jeg ropet det bare. Så jeg var ute på banen da. Så, Nå venter du til å få en fri dag? Nei, det er deilig å få hvile, få restitusjon. Det hadde vi fått uansett om vi hadde tapt eller om vi hadde vunnet også. Men ja, det er viktig med restitusjon, så kommer vi tilbake fulladdere. Det var 1-0 mot Finland. Hvordan følte det seg? Det var deilig. Hvordan var det å spille mot Finland? Jeg synes det er veldig gøy å spille mot Finland. Jeg synes de virket litt mer sliten i dag. Så jeg synes vi klarte å utnytte det ganske bra. En ro i dag som jeg aldri sett før på det norske landslaget. Dere torte å holde bollen mot et topp 4 lag. Ja, vi torte å spille hjem og rulle ball. Hvor den roen kom fra, det, vi har vel alltid visst at det bor i oss. Men jeg har kanskje ikke klart å vise det så godt før nå. Ja, Live Forsmark, tap mot Finland, men en kjempekamp av de norske jentene. Hvordan var det å sitte bakerst i målet? Det var, jentene spilte, jeg tror ikke folk hjemme skjønner at vi er faen med på høyde med Finland. Jentene gjør det dritbra, de spiller, de har flotte oppspill, de kjemper som dyr i forsvar, holder finnene på utsida, de får ikke spillet sitt. Jeg synes at jentene gjør en kjempematch. Det er så surt at vi slipper til de målene, fordi vi hadde fortjent å vinne, i hvert fall med innsatsen i dag. Du fikk jo en god start med, du fikk mange enkle skudd på det som du fanget opp lett. Fikk du selvtillit med en gang i kampen, følte du? Ja, jeg liker. Vi vet jo at sånne matcher blir mye press fra start, og da kommer man fort inn i matchen. Og sånn som jentene spilte i forsvar, så var det veldig lett å komme inn. Jeg fikk skudd da jeg ville. Jeg synes vi gjør en god start, selv om de liksom får pushe på oss, så gjør vi det faktisk veldig bra når vi starter. Endelig hvile etter 5 tøffe kamper. Ja, det blir jo deilig også, men vi har jo trent for det. Og du ser jo på matchen i dag at jentene er fortsatt pigge, men det blir bra å få litt restitusjon nå. Ja, Patrick, det ble tap for Finland, men en kanonkamp av de norske jentene. Igjen. Tredje gången gilt trodde vi det, eller tänkte vi det kanske. Men ja, de är, det kanske inte syns på tv, men de är märkbart rustade där när det står 3-2. Vi har väldigt bra läge att kvittera med ett powerplay. Och jag väljer att chansa att ta ut målvakten och för att sätta ännu mer tryck på dem. Då. Ja. Det är små marginaler, men samtidigt ju mer man tränar och ju bättre man blir så får man ofta kanske de små marginalerna med sig. Nu har vi skyllt på små marginaler i 3 matcher här, men idag har vi ännu mindre marginaler än förut då, mot förra årets VM-2 eller för 2 år sedan. Det som var tydligt idag var ju att Norge torde hålla på banan. Själv i pressad situation, var det något att snacka om på förhand eller var det kom det automatiskt idag? Nej, jag tyckte ju längre matchen led, desto mer vågade vi hålla på bollen och fick flytta upp och hålla lite mer spel i Finlands anfallszon till och med. Och det gjorde vi inte förut, då stod vi stort sett bara ifrån och sarg ut. Men vi har blivit bättre på det. Försöker lägga upp riktlinjer hur vi ska spela när vi får bollen, att vi har djup och bredd och enorm möter i mitten. Och försöker pointa så mycket som möjligt och försöka ha hårda passningar i längdriktning. Vad tänker du vidare nu om turneringen? Då blir det placeringsspel?
Ja, nu är det väl nästan 48 timmars vilare. Tyskland förmodligen då, på fredag. Och så ja, förhoppningsvis en match till eller det blir väl en match till då, på söndag allra helst. Men nej, det är bara två segrar som räknas. Något annat är, vi ska spela för det och göra allt vad vi kan. Vi idag försökte vi verkligen gå all in och gå ner på folk då, för att låta ja, de med mest rutin spela så mycket som möjligt med Karin och Tone framförallt då, som centrar, att det är de som ska försöka hålla rent i slotten när Finland kommer med tvärspassningar, plus att ja, komma och kontra med dem också. Nu är ju Tone väldigt nära flera gånger då, sätta upp sig själv och andra då, men ja, det är små marginaler. Vem syns du stå fram med det norska laget då? Ja, Ness var bra idag och Oda var bra också häromdagen, men att Tone inte får banans bästa, det är ett råna, jag vet inte, hon kanske inte gillar henne, jag vet inte. Jag tycker hon är outstanding idag. Men alla krigar ju på honom våldsamt. Det är inte ett returlöp som inte blir gjort med full insats idag. Det är otroligt kul att se.